Okej, jag tänkte att vi skulle kolla lite på aktiviteter och deras livscykel. Så vi startar ett nytt projekt. Find new. Svårt det där va? Så. Other och Android Application Project. Next. Vi kan kalla det för Activity Life Cycle, sådär. Och se till här att ni har minimum requirement. Tar ni åtminstone 4.0 ice cream där, sandwich, så. Och tar vi next. Och så kan vi ta någon ny sån där bara för att få lite variation. Vi kan ta lite sån där. Så. Och next. Och blank activity, next. Och ska vi kalla till det här för istället för main activity kan vi ta activity life cycle, sådär. Så. Och så kör vi vidare, finish. Då har vi den här då. Activity Life Cycle, och jag tänkte att vi skulle börja med att dra ut en text view här, så. Sådär, text view där, och så kan vi gå till Activity Life Cycle XML, och sen har vi den här, text view här på text. Vi ska kunna ta något annat bara för att se att det är. Hej kanske. Hej. Och så ska den här vara, istället för text view 1, så kan vi skriva text message. Sådär, text message. Bra, tar vi spara den. Så, save. Och sen då så kan vi gå till här, source. Och under där så tar vi activitylifecycle.java. Kommer vi hit. Vi tittar nu på lite grann det här med aktivitet. Så letar den reda på main-aktiviteten. Den startar main-aktiviteten. Hur kan man veta vilken, om man säger att vi har flera stycken. Nu har vi en som heter Activity Life Cycle. Men säg att vi hade ett helt drös med olika aktiviteter. Hur vet man vilken som den startar, vilken som är huvudaktiviteten? Jo, om man nu går ner lite grann till Android Manifest här, XML. Öppna den, Android Manifest XML-filen. Och tar XML-fliken där. Så ser ni här att i den så finns de här activity här och slash activity. Den som har intent-filtret här, det där, med den här Android name, Android intent action main och den här category launcher. De två, action main och category launcher, den activity som har den är den som startas upp. Så att det är någon av aktiviteterna som måste ha det för att uttaget den här appen ska startas. Så den bestämmer då, den här Android Manifest bestämmer vilken av aktiviteterna som startas upp. Nu har vi ju bara en aktivitet i den här, så det är så svårt. Men om vi hade haft många aktiviteter. Bra. Om vi nu går tillbaka till Activity Lifecycle Java här, så det som startas upp när man startar upp programmet är den här, eller aktiviteten är den här onCreate. Den startas upp helt enkelt. Om ni går till developer-sidan så developerandroid.com under developerandroid starting activity, så finns det här en bild som är ganska bra tycker jag. Här har man onCreate. Det är det första då som händer när man startar aktiviteten. Den anropar hastigt och lustigt onStart. Så i princip här så börjar den här visas, den här aktiviteten i telefon. Sen kommer onResume här. Och det är ungefär den som man skulle säga var run, i körläge. Så när aktiviteten är i körläge så är den i den här som kallas för resume. Och då är den synlig, som står där, visible. Sen finns det andra aktiviteter, onPause. Och då är den, som det står, partiellt synlig. Det betyder att
Den kan synas i fönstret, men du kan inte göra input till den och så. Då är det någon annan aktivitet som ligger ovanpå den som är, liksom, dominerar. Men den är ändå partiellt synlig, så att säga. Om man vill starta upp den här igen så anropar man on resume. Så kommer man hit igen. Så kan det gå runt så. Sen kan man gå ner ett steg till här. Det här är någon slags hierarki. Hur viktig, eller man ska säga, hur synlig aktiviteten är för dig. On stop, då är den helt stoppad. Då är den inte alls synlig överhuvudtaget. Den finns ändå, så att säga, med. Men den är helt stoppad. Man kan sen starta igång den genom start. Som sen anropar en resume. När man väl har kommit hit till on destroy, då är den helt, så att säga, då finns den inte längre med, utan då är det andra aktiviteter som är igång. Alla de här sakerna är ju till för att, till exempel, om man kör någon aktivitet och så ringer telefonen eller det händer någonting, så ska ju inte hela telefonen krascha då, eller den här krascha, utan den ska ju liksom kunna vara i något av de här staten, så att säga. Ja, och det är det vi ska gå igenom. Om vi nu tittar då, går tillbaks till koden här, så har vi on create, och den startar igång till exempel den här vilken layout som vi har och sådana saker. Jag tänkte vi skulle lägga in lite extra kod här i activity här efter den här måsvingen. Någonstans här. Så tänkte jag att vi skulle göra en text view. Och den kallas för mTextView. Sådär. Min eller myTextView. Semikolon. Och den där finns inte med där, så vi måste markera den. Så import textView. Då finns ju den med här. Där. Och sen då här i den här. Efter att den här XML-filen har körts. Läggs till lite mer här. Vi tar mTextView. Sådär. Lika med, och så ska vi leta reda på den då, parentes, textview, sådär, och den hittar vi då, precis som vanligt, med find you by id, och så ska vi leta reda på den då, r.id då, punkt, och text message gjorde vi lite tidigare här. Text message, sådär. Så, nu har vi kopplat den till text message. Vad gör jag nu då? Tar jag bort den måsvingen. Så. Text message. Och vad vi ska göra nu här är att vi ska se till att vi har tillräckligt. Så ibland, beroende på vad man har på telefon då, så är det olika saker man kan göra med den. Men här, på det här sättet, man skriver så här, så kan man bestämma om inte den här har den rätta versionen. Version code. Version. Räcker nog. Så. Punkt. SDK. Punkt. Så. Ska vara större eller lika med build.versioncodes. Här finns det olika versioner då. Honeycomb till exempel, så kan man bestämma att det måste vara den minst. Måsvinge, sådär. Och då kan man köra viss kod då som klarar av den. Till exempel action bar. Action bar är lika med get. Vi kanske lägga till den också. Så, import. Hamnar den där uppe. Get action. Parentes, semikolon. Så, och action bar punkt set home button enable.
Sådär. På det sättet kan man då bestämma vilken variant som måste köras, så att den måste vara större eller lika med handicap-varianten. Om man är osäker så, ja, men vad heter de där olika? Då finns det ju, jag sökte bara lite grann och då hittade jag på Wikipedia här. Så heter Android Version History. Då ser ni här vad de heter. 1.5 Cupcake, Donut, bla bla bla. Den senaste 4.1 heter Jelly Bean och så vidare. Så då kan man, det är bara att söka så hittar man vad de heter för något. Så, det var den. Och vad vi också ska ha med här, tänkte jag, är att vi ska ha, det är den här körs då, men när den avslutas också så kan vi ha den här, public void on destroy, så, parentes. Åsvinge. Den här, on destroy, jag går tillbaka till den här bilden som jag hade här. Det är ju, om vi har den här on create, vad den vi skapade, den anropar on start som i sin tur anropar on resume som kör då. Sen när den här klickar ner här så rensar den ju en hel del, både on pause och on stop. Ifall det finns massa saker som vi gör minnes. Saker som vi har lagt upp i minnet och som vill vi ta bort. Men on destroy till exempel, om vi har olika programmeringstrådar som körs i bakgrunden och sådana saker som tar upp massa minne eller någonting sånt, så är det bra att lägga in det, att man plockar bort sånt i on destroy för att rensa ordentligt. Så det kan behövas. Man behöver inte alltid ha on destroy, man behöver inte alltid ha alla de här. Den enda man måste ha är on create. Om man inte har on create så det händer inte ett smack. Då kommer den aldrig anropa on start och den kommer andra aldrig anropa on resume. Men de andra kan man behöva i vissa fall. Men den här går ju ut på att vi ska göra alla. Så då gör vi det. När man har de här så är det alltid lämpligt att anropa super on destroy. Så. På det sättet. Super i det här fallet är alltså föräldraklassen. Om man tittar här, den här heter activity lifecycle. Den står extends activity. Så super i det här fallet är ju den som vi som den här extend, som den här ärver av, så att säga. Och det är god policy där att alltid anropa den som den ärver av. Och här så tar den då, kan man ta android.os.debug. Stop method tracing. Så. Det här är metoder. Den här onCreate är en metod. Den här onDestroy är en metod. Det här är ett sätt då att stoppa alla metoder som man har. Så det kan ju vara en sak som behöver rensas upp då. För det här. Som startar upp. Alla metoder som startar upp här i samband med onCreate. Ja, så det var det. Om vi kör igång det här då. Vi markerar här Activity Lifecycle och kör. Vi kör det som Android-applikation. Okej. Okay. Jag vill spara allting, yes. Vi ser då. Vi kör igång. Så, där är Activity Lifecycle och vi har en text som heter hej här. När vi nu stänger ner den här, så förhoppningsvis då, så kördes då den här on destroy och rensade den här metod tracing. Bra, det var först. Nu tar vi de andra sen.